mitt namn är Carl Hübinette. Jag arbetar som specialistsjuksköterska inom intensivvård och har funnits här på Karolinska i snart 15 år nu. I min kliniska roll så är jag anställd på neonatalintensiven på Solna. Mitt jobb har också handlat om att arbeta med patientsäkerhet. Framförallt på neonatalen men sen också på tema barn. Där vi har arbetat mycket med att organisera patientsäkerhetsarbetet och vi har tagit fram lite olika verktyg för att hjälpa medarbetarna att arbeta säkert och att vi ska ha koll på läget. Vi arbetar en hel del med händelseutredningar men också en del med förbättringsarbeten som jag tycker är två sidor av patientsäkerhetsarbetet som vi väver ihop. Patientsäkerhetsbegreppet har ju funnits egentligen lika länge som det har funnits patienter som har behövt vård. Det är lite modernare patientsäkerhetsarbetet om vi tittar på grafen här över vetenskapligt publicerad litteratur. Men vi ser att begreppet tar fart ungefär i slutet på 1900-talet, början på 2000-talet. Och det här är en kurva som hänger ihop dels med ett antal rapporter som har publicerats och att vi har fått upp ögonen för att ett modernt patientsäkerhetsarbete kräver lite nya metoder. Patientsäkerhetsarbete är intressant på många sätt och dels så utvecklas begreppet i takt med att vården utvecklar sig. Vi ser ju att vi idag gör ganska mycket för våra patienter som vi inte ens kunde tänka oss för kanske 50 år sedan. Att vi bygger behandlingar som kräver mer och mer specialiserad personal gör ju också att varje person som arbetar med patienterna har mindre chans att förstå helheten runt patienten. Man är specialiserad inom sin nisch och det här behöver man vara därför att behandlingen är så komplex som den är. Och det här gör också att patientsäkerhetsarbetet behöver handla om att sy ihop de här olika specialiteterna till en fungerande enhet där personal samarbetar i sina specialiserade miljöer med patienter med många olika och komplexa sjukdomsförlopp. Traditionellt, som vi kan se i den här bilden med grafen, så har patientsäkerhet handlat om att hantera negativa händelser som har uppstått. I den första referensen som är från 64 så är det egentligen en undersökning om hur man ska hantera biverkningar vid undersökningar och diagnostik av patienterna. Det var viktigt i patientsäkerhetsarbetet på 60-talet. Att man inte mådde illa av läkemedel som man fick och att man inte tog skada av diagnostiseringen. Sen har man flyttat fram fokus till i slutet på 90-talet, 2000-talet. Då börjar man se att patienten blir mer potent, också mer komplex. Och det uppstår större risker för patienterna på en ny nivå så att säga, där vi med våra potenta behandlingar riskerar också att skada patienten på potenta sätt. 1999 så släppte Institute of Medicine en rapport som fick stort genomslag i hela världen egentligen. Det är den första rapporten på den här skalan där man lyckas slå fast att vården skadar patienter i hög grad och att det här kostar samhället enorma pengar. Och efter det så kan vi se att kurvan av publicerad patientsäkerhetsrelaterad vetenskaplig litteratur har exploderat. Så det man kan se nu när vården har blivit mer komplex och mer riskfylld för patienterna också, det är att vi sätter ett större premium på teamarbete. Från att ha varit en i många fall ensam, ett samarbete där en kompetent äldre, oftast läkare, har kunnat se hela sin patient och bedriva vården på ett komplett sätt så behöver vi idag samarbeta. Den individuella prestationen övergår mer och mer i ett teamarbete där team av specialister måste samarbeta. Det här är ett arbetssätt som vi måste stödja med att bygga nya system inom sjukhuset och nya sätt att organisera vården på. Vi ser att vården bedrivs av högspecialiserad personal där man är väldigt skicklig inom sina respektive kliniska områden. Men vi ser också att många av de incidenter som vi utreder och de patientsäkerhetsarbeten som vi gör hanterar den icke-tekniska kompetensen som man behöver som teamarbetare i vården. Man behöver snabbt kunna förstå en patientsituation, vart patienten passar in i systemet, i sjukhuset. Och
vilken trolig väg patienten kommer att behöva ta genom sjukhuset. Vi behöver också kunna kommunicera det här på olika sätt med varandra. Och här kan vi se att situationsmedvetenhet, kommunikationsfärdigheter och skicklighet i dokumentation, men också att förstå varandra, har blivit oerhört mycket viktigare på senare tid. Återigen så ser vi hur vården går från att bygga på en individuell skicklig individ till att handla om ett teamarbete där vi måste ha teamarbeteskompetens. Det vi ser här centralt i den här bilden är en illustration från Socialstyrelsens senaste skrift Agera för säker vård. Socialstyrelsen ger oss ett antal förutsättningar och ett antal strategier för att arbeta systematiskt med patientsäkerhet. Det man också vill framhålla är att patientsäkerhet handlar om två saker. Det ena är det retroaktiva eller det tillbakablickande händelseutredningar, och det handlar om att ta reda på vad som har hänt när någonting har blivit fel i vården eller när en patient har skadats av vården på olika sätt. Men det vi ser idag i det mer moderna patientsäkerhetsarbetet, det är att vi också behöver komplettera den här tillbakablicken med metoder att arbeta systematiskt med kvalitet. Vi vill kunna ge patienterna tillgång till all den här högteknologiska, potenta vården som vi kan ge utan att skapa nya risker. Det visar också att patientsäkerhet inte är ett statiskt tillstånd, utan att vi hela tiden rör oss framåt. Vi vill implementera nya saker och det kommer att uppstå nya risker framöver, och det är någonting som vi behöver utveckla nya metoder för att hantera. Den stora utmaningen har varit att gå från ett hundraårigt bagage av att utreda händelser i retrospekt när saker har hänt. Och det ger en viss typ av kunskap som vi har nytta av. Nu är det lite dags för oss att blicka framåt och ta reda på att hitta metoder för att väva ihop den kunskapen med vårdutveckling och implementering av nya säkra metoder. Ett nyckelord i Socialstyrelsens skrift Agera för säker vård är just ordet agera. Och där är det enormt viktigt för oss som arbetar med patientsäkerhet och alla som arbetar med patienter, och även för mig personligen, att faktiskt agera på den informationen vi har. Vi har, som vi kunde se i den första bilden, 100 år av analys bakom oss och enormt stora material när det gäller händelseutredningar och även olika kvalitetsprojekt. Nu är utmaningen för oss att agera på den här kunskapen och förstå vad vi behöver göra för att rigga vår organisation för att kunna hantera ännu mer komplex och potent vård. Och utmaningen för varje individ i det här teamarbetet är att våga flagga för risker och incidenter, röda tankar, röda flaggor. Men också att man vågar flagga förbättringsförslag, att man vågar ta initiativ och driva vården framåt. Och som ledare så är den stora utmaningen att man kan agera på den informationen man får. Patientsäkerhet är inte den individuella prestationen, utan det är ett teamarbete.